Hallå mina vänner, det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag, alltså, jag är taggad. Jag är riktigt taggad. Det vi ska göra idag är att vi ska checka in de senaste trailersen som släpptes precis innan helgen. Och jag har väntat hela helgen på den här videon. Jag är så taggad. För det är i alla fall är att det är tre, alltså gigantiska nya spel som har släppts gameplay trailers. Och det är bara så ren gameplay. Det är inga så här lite cutscenes, det är inga så här lite coola effekter, utan det är gameplay. Det är så det kommer se ut när vi kör det, eller till en viss gräns. Så att jag är så taggad på att kolla in det. Och det är tre stycken spel som jag verkligen så här, verkligen intresserad av också. Och typ ett av spelen är Far Cry. Och ni som har varit med liksom, ni, alltså vi satt och körde Far Cry 4 när jag hade så här 1000 prenumeranter på kanalen. Och typ jag satt och körde Far Cry 2 när jag låg in i mammas mage fortfarande. Så att det är så här, jag älskar verkligen spelserien. Så att det ska bli spännande att se vad de har kokat upp nu för Far Cry 6. Alltså, påminn mig om att aldrig säga kokat upp igen. Vi går vidare från det. Så att det är i alla fall det som gäller då. Vi ska checka in alla spelen. Ni får se vilka det är under videos gång. Men droppa ett eller like på den här videon för att ni tycker om sånt här och vill se mer såna här grejer. Det kommer ju säkert bli massa mer trailers nu. Så att se till att droppa en like ifall ni ser det. Så får vi checka in det sen när trailer släpps alltså. Sen också innan vi hoppar in. Glöm inte bort att vi håller på att tälla bort en PS5 just nu med Boostat. Alla ni som har samlat alla 12 stycken episoder av Boostat är automatiskt med att tävla med PS5. Och ni får också en sån här Boostat-trofé säsong 1 alltså. Så att det är bara att mejla in till butiken Boostat så skickar jag ut den till er alltså. Det kommer bli fett nice. Men glöm inte bort att det är igång just nu i alla fall. Det vi börjar med då. Det här är nya Horizon Zero Forbidden West alltså. Och för er som inte, alltså jag har faktiskt inte kört ettan och jag är lite glad för det. För jag har sparat det till en sån här regnig dag. Men man spelar i alla fall som Aloy och man är ute och typ har någon sån här sjuka vapen, en sorts sån här framtid apokalyps med typ gigantiska robotar som går runt och alltså det är asnice när man spelar runt så här pilbåge och sånt. Och min brorsa har kört det och han bara, det var magiskt. Så att jag är taggad. Det börjar i alla fall här. Jag har inte kollat på något det här. Men det börjar som vi verkar med lite, där är cutscenes eller hur? Det där ser ut som ett PS5-spel. Alltså det är problemet med PS5 än så länge, att det inte släpps någon riktiga PS5-spel. Alltså Miles Morales typ, det var bra. Men det har inte varit några så sjuka PS5-spel. Så typ så Ratchet & Clank som kommer nu om någon vecka, det är liksom så här första riktiga PS5-spelet alltså. Och det här kommer ju vara sjukt också, grafiken, bara kolla på det. Oh, kolla, där ser det vågen alltså. Nej, den där grafiken är sjuk. Det ser inte ut att vara jättehög framerate dock, alltså det får vi vara beredda på. Det är inga 144 FPS här inte, utan det är 30 kanske. Vi kan kolla på det, hoppas i 60, men det är, det där ser tungt ut alltså. Wow, jag älskar att det är så ljust också. Hej, kolla alla buskar. Åh, det är PS5 alla brillar när man spelar det här spelet. Fattar ni? Åh, kolla, ni kollar vattnet. Åh, wow. Så lite lens flares, det är klart alltså. Jag får förhoppningsvis sjuk ray tracing på det här spelet också. Åh, wow. Hej, jag gillar parkour-grejerna. Nej, det där ser bra ut alltså. Alltså musiken. Hej, det här är så. Oj! Okej, hallå, jag borde nog, alltså jag sitter och spelar igenom hela biomutant nu, så att jag måste klara det först, men efter det, jag tror det blir Horizon Zero Dawn jag kör, va? Eller hur? Alltså det som släpptes innan. Oh, det har några på nacken, men förhoppningsvis är det fortfarande, jag har hört att det är ett bra spel, liksom. Gud, skojar, alltså hur fint är det här? Nej, sånt här gillar man. Sånt här gillar man verkligen, alltså. Wow. Jag vet inte, jag ska kolla upp när det här släpps, alltså. Men det här... Gud vad bra det ser ut när de simmar också. Ja, jag vet inte ens vet hur många timmar de har på att få till den där mocapen, men... Wow, det ser helt sjukt ut ju. Det här är verkligen PS5. Det är kul att spel ser ut så här nu för tiden. Det är inte så här Lara Croft för 25 år sedan, helt fyrkantig liksom. Eller FIFA 06 med som kartonggubbar i publiken, utan... Wow, ej, sluta! Okej, okay, jag har kollat upp det. Release date 2021 säger de. Men var beredda på att typ så här i september så säger de att det är uppskjutet till typ så här våren 2022. Så att förhoppningsvis i år 2021. Men var inte för hypade för liksom. Utan chilla med förbokningen och vänta tills så här, vi vet exakt och typ så här det har släppts. Men man kommer räkna dagarna till det här släpps alltså. Åh, det såg så bra. Jag hoppas de släpper i höst, jag hoppas verkligen. Nästa spel då. Det här är för mig. Alltså, jag har väntat så många år.
Alltså ni som vet, ni vet. Men det här i alla fall, all right? Det är zombie parkour. Och om ni inte vet vad för spel det är, så blev det spoilat där. Dying Light 2 i alla fall. Alltså jag har väntat på det här spelet sedan 2015. Alltså det var det här, 2019 fick vi lite trailer. Och sen dess har det varit väldigt tyst. Vi har inte hört någonting liksom. Men nu har vi fått typ 7-8 minuter nytt gameplay alltså. För 2019 såg det riktigt bra. Det såg riktigt bra ut. Okej, all right. Sneak peek. För jag fick en release datum. Det släpps om inte alls så länge. Jag ska dubbelkolla vad det var, men det var inte alls långt bort alltså. För Kyle Crane man körde som ettan va? Gå och checka, okej, nej, kanske de typ 6 år gamla videos, men alla Dying Light 1 videos finns på kanalen alltså. Tror jag det typ så här 5-6 tusen prenumeranter. Nej, jag tror det var 10 tusen prenumeranter vi körde alltså. Men det var liksom 6 år sedan alltså, så att jag vet inte hur bra de videosen är, men det var kul i alla fall. Jag gillar spelet. Det är bra ut alltså. Just det, Night Runners. Just det, dem ja. By the way, I'm Hakon. You were a Night Runner. By the way, I'm a haircut. Det jag verkligen gillade med Dying Light 1 var att det var så att man var inne i den här typ så här sjuka så här mellanösterstaden som hade typ så här halvt gått under. Och det var så här sjuka zombies överallt. Och man parkourade. Tänk typ så här Assassin's Creed när ni parkourade runt. Man hittar så här vapen. Alltså det är så här Dead Rising-känsla. Man hittar en stekspade och så typ så här sätter du el på den. Och så bara går runt och bara friterar zombies höger och vänster. Alltså det var asnice. Och sen så hade de... Jag vet inte, jag tyckte ändå om det. Men det var lite så här... lite stress. Men de har ju det här nattsystemet. Så att på natten så kommer liksom de stora zombiesarna fram. Och på natten så vill du bara gråta och typ så springa och hämta din mamma. Alltså jag skojar inte. Det var knas vad stress det var på natten. Så att jag tror de lär säkert ha kvar det systemet. Så att det är soft. Så att på dagen kan man chilla runt och leta vapen. Och på natten så är det bara så här, ta det till ett safe house och gå och slagga. Alltså det är inte ens värt det liksom. Det är typ den nivån. Good night and good luck. Exakt. Darkness changes the rules of the world. As the light fails, monsters crawl out of hiding to prey on the poor souls. För det är då de släpper fram, ja, det där gillar man, alltså det där stora öppna torget med. Pour into the streets like decaying lava. Ooh. The deadly spawn of 15 years. De där, de här sjuka boss-zombiesarna ni ser där, Left 4 Dead Chargers och häxor och vad det där är ni alltså. Ja, det var stress med nätterna. Men ni ser, man kan parkour. Det där är så soft. Alltså, jag gillar känslan i Dying Light. För jag har kört varenda zombiespel där ute, alltså. Speciellt här under 2010-talet. Alltså, varenda Left 4 Dead, varenda Dead Rising. Men Dying Light, de lyckades bra med parkourandet. Det gjorde mycket. Det gjorde verkligen mycket. Yet night brings opportunity as well. Vad var det man tjänade på? Just alla nästen som inte kan gå in på dagen är tomma på natten. Just det, för alla är ute. Just det. Alltså de håller fortfarande på uppdaterat Dying Light 1. Det är helt sjukt. Släpps uppdateringen till fortfarande. Liksom, så här 6 år. Just det, man kan hitta riktigt bra loot på nätten för man går in i safe spotsen liksom. Just det. Åh, vad vidrigt. Och här ser vi lite gameplay när han bara ut och köttar med någon yxa. Alltså, ni ser, det är riktigt brutalt och blodigt. Alltså, det är zombie... Ej, såg ni grapplingen? Det är verkligen zombiespel, liksom. Men jag vet inte. Alltså, så här, jag tyckte om ettan. Och tvåan ser ut som bara en tvåa. Alltså. Det ser inte ut som de försöker så här, återfinna hjulet eller något sånt. Utan bara så här... Det är ett zombie-parkour-spel. Och typ, det duger, alltså. Man vill väl ha det lite då och då, liksom. Jag har hittat release-datumet. Dying Light 2 släpps den 7 december alltså. Så att det blir perfekt till julen. Alla Christmas kids kommer vara överlyckliga över det alltså. Och vi kommer ett fett kul spel. Vi kommer såklart köra igenom det alltså. Jag är riktigt taggad på det. Och jag är också taggad för vi har typ ett avsnitt kvar av Dying Light 1. Jag vet, alltså det var typ 6 år sedan vi körde. Men vi har fortfarande typ ett avsnitt kvar att spela in på det spelet. Så att vi får göra en throwback i sommar alltså. Jag har planerat massa, det kommer bli asbra. Så vi får köra lite så här återfärska minnet tills dess alltså. Men nästa spel vi ska checka in, all right? Det här är... Oj, jag har väntat på den här revealen så länge. Det är Far Cry 6, det är gameplay reveal. Jag har inte sett någonting, jag har hållit mig borta från spoilers. Och det här släpptes i fredags. Och jag är så nyfiken. Alltså jag är så nyfiken. Det jag kan se här då, är att det är en 40 minuter lång video.
Men de hade bara nedräkning de första liksom 30 minuterna. Så att det är nu det börjar. Far Cry 6. Och det är ju med hans skådis, jag kommer inte ihåg vad han heter, från från Breaking Bad alltså. Och sen så är hans son i Vas från 3:an. Ursäkta? Språket? Señor presidente. Just det, Yara. Där det utspelar sig, ni ser. Have long memories. Åh, hans röst direkt när hör den. How so-called civilized nations treated us when we needed them most. Åh, krokodiler. Åh, det är Far Cry-känsla. Ej, det är verkligen Far Cry-känsla. Någon sån här sjuk diktator. Exotiskt. Libertad. Åh, ej, jag får Far Cry-känsla verkligen. Alltså, nej! Oh, vad soft det här är. Det här är säkert mutad musik. Jag får skippa fram någon minut här. Alltså. Jag skojar bara, det var ingen mutad musik. Alltså. Jag tror det är copyright. Det är där hon vill spela som, eller? Remember, Danny. Castillo has kept you an orphan. I don't see you. So why are you here? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. And I want to know who's going to help me take him down. Okay. Hi there. I'm Navid Khaveri, narrative director of Far Cry 6. And I'm so excited to represent our team and finally show you our game in action. With Far Cry 6, we're going to throw you into our most ambitious open world yet. Yara, an island deep in the heart of the Caribbean. Filled with rich tropical ecosystems alongside decaying urban landscapes. Det där gillar jag att det är Yara stad också. Yara is an island of countries. Kolla, det är Fortilla. Isolated and frozen in time for over 50 years after a violent revolution cut it off from the rest of the world. It now finds itself on the verge of collapse. Oh, det där är så nice, unik spelmiljö. Last year we introduced you to Yara's presidente, Anton Castillo, with an amazing performance by Giancarlo Esposito. Giancarlo, so it. And Castillo must be a lion, for Yara is full of lambs. The reception we've had to Anton and Diego has been incredible. And we're just getting started. Det känns som en bra duo alltså. Anton is a man hellbent on returning Yara to his idea of its former glory. And while his motivations are far more complex than they seem, the cost of his vision will be paid in blood. Your name is Danny Rojas. You'll experience the revolution through Danny's eyes right from the beginning. Born and raised in Yara's capital city, you're a young military dropout who wants nothing to do with Anton or the revolution. You just want to get the hell out of Yara. Once you're face to face with Anton's brutality, you realize that the only chance to live free is to lead an army of guerrillas into a new revolution. Alltså, ser ni den där miljön? Jag får Far Cry 3 vibbar av det, alltså, med palmerna och ljusblå vattnet och... At the start of your journey, you'll get to pick your identity and välja. Customize your look while you navigate the ranks of the guerrilla movement. Okay, so we come to train up with some gorilla like some. Been developed with the goal to make you feel like a gorilla fighter, battling an asymmetric war against Anton and his army. Oh, jag gillar årtalen på allt alltså. Making one gorilla feel like a thousand. Embracing this was at the core of how we crafted our gameplay, our world, and the characters you'll meet along the way. Nej, det ser bra ut. Jag har hittat en video som bara är lite ren gameplay. Det här är drömmen alltså. Jag har visst genom kör. Jag ser ni vapnen, det är väldigt mycket så här makeshift-vapen. Alltså så här. Okej. Okay. Hej! Hej, vad är det här? Då kan man klappa den. Nu finns det sidor som är så här, can you pet the dog in video games? Får lägga till en ny med krokodilsaktion, alltså. Chorizo, get back here! Chorizo? Det är den hunden! Nej, jag har sett någon chorizo-hund som är en liten hund med typ så här hjul och grejer. Jag såg det på Twitter så fort jag loggade in, alltså. Det här var ju överallt. Så jag klickade inte in på någonting. Men jag såg någonting om någon liten korvhund som hette Chorizo, alltså. Är det den, eller? Jag hoppas vi får se lite Chorizo-gameplay. Nice känsla, alltså. Okej, okay, jag tar tillbaka det. Alltså, när Ubisoft gör en diktator, de lyckas bra. De får alltid till de mest sjuka personligheterna. Typ så Pagan Min vi hade i 4:an, Vas i 3:an. I 2:an hade man Heart of Darkness, jag kommer inte ihåg vad den hette. Alltså jag körde den när jag var så 5 år gammal liksom. Kanske var typ 10, men... Nej, men alltså, de har lyckats så bra, och sen The Father i 5:an också. Det är verkligen så här bra
bra roller och castat. Det där ser, jag gillar verkligen att det är ljust grönt och den feelingen igen. Alltså. Jag ser lite olika vapen. Det ser ut som någon RPD, någon LMG. Alltså. Allt är bra för baser. Någon silence-liknande hemmagjord picadoll. All right, snygg AK. Ja, oh, jag älskar när man kommer in i de här granatkastade och grejer. Alltså. Gud, vi hade ju namn för alla olika i Far Cry 4 när vi körde. Gudrun var pilbågen. Never forget, alltså. Wow. Nej, det där ser faktiskt bra ut. Lägg till lite hood-element på det och det kommer ju bara att... Var det där någon spikpistol? Någon spikar en silence-granatkastare? Ja, oh, hoppas man fortfarande är bra element av eld. Där man bara kan så här tända eld. Jag kan nästan lite rätt snabbt. Nu är vi pöl för sig. Man kan ju verkligen tända eld på grejer. Jag gillar det. Det är den här tanken vi såg innan också. Jag gillar att det är fast i tiden. Att det inte är modernt. Att det fortfarande är att utspela sig nu. Fast det är på ställen som har frusit i tiden. Liksom. Jag gillar den känslan jättemycket. Wow, kolla här. Okej, det är mycket vapen. Ser ni? Så, jag såg Gudrun där. Alltså. Jag såg också machine gun. Den här spikpistolen. Var det den de sköt innan som var så här, pew pew. Åh, oh, ni ser den i silent. Åh, oh, den är sneaky! Ej! Åh, oh, jag blir så taggad alltså när jag ser det här. Kickar han igång det där som någon... Någon sån rackare. Alltså gräsklippar vibe på den, eller vadå? Åh, oh, nej, där är krokodilen som innan. Okej. Okay. En CD-ROM. En CD-spelare alltså. Åh, oh, hej! Barndomen! Hej, barn... Kommer du spela sen eller? Wow, vad dåligt! Skojar du eller? Här ser ni Castillo och Diego alltså. Ni ser, han har samma R som Vas har i, ni ser den där, i trean alltså. Så att det verkar som det är han när han är kid av hans farsa. Kanske man fattar från så sjuk i huvudet i trean. You wanna know what the definition of... Ej, det här är chorizo eller? Oh my god, jag köper spelet nu alltså. Det där är de vet, aj. Nej, men han, oh, just att han är lite skadad också. Men så här, man vill ta hand om honom. Är det någon som försöker kappa Jorre eller? Ja, det är bara... Åh! Oh. Hej! Åh, satan är omvickad. Jag pannar inte mig. Åh, oh, inte med blodiga händerna, bro! Stackars Jorre alltså! Är det Danny? You're an orphan, see? Eller? Nej, det där är Danny. Your friends can be closer than family. Remember, Danny. Castillo has kept you an orphan. Why do you want to run? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Get as far away as you can from that psychopath. All of you. When tyranny is law, revolution is order. Quoting Bolivar won't save you. It's Pedro Albizu. Gonna save Yara with library cards? I have a list. Okay, early predictions. Storyn ser jättebra ut. Alltså det ser så spännande ut. Jag gillar verkligen med hela Yara-storylinen med sonen och farsan. Hela det. Asbra. Och sen man spelar sig med grillan. Jag hoppas verkligen att, vad heter det, att Castillo har en stor nog roll. Att de har betalat honom bra nog så att han inte bara är med i 4 minuter och det är allt vi har sett. Utan att han, alltså ni fattar, jag vill att han ska vara med mycket i storyn. Jag vill att det ska kretsa mycket kring det. Man bygger sig upp, bygger snackar med vår barndom om att vi är så här orphan också är spännande. Jag hoppas verkligen det. För gameplayt, jag tror, är det någonting som kommer svika oss så är det inte grafiken. Grafiken ser bra ut. Den kanske kommer bli lite downgraded, brukar vara så. Gameplayt såg bra ut. Det såg riktigt bra ut. Och så här Far Cry gameplay, det... Man vet hur det är, det sviker inte, man älskar det och man behöver ett Far Cry-spel lite några år mellan. Så man hinner så här komma ur sig, man kommer in igen och bara, uff, perfekt, man har saknat det här. Väldigt så här tv-spel. Det är storyn som kan svika. Storyn skulle kunna verkligen så här dra ner jättemycket om de inte har lagt in pengarna som krävs för att kunna göra alla voice lines och så här, se till att skriva storyn bra. För den skulle kunna bli sjukt cringe och så här, verkligen missa det. Men jag vet inte, jag vill lita på dem. Men min ribba är här uppe just nu alltså, så att det är ett problem. Men åh, det ser så bra ut. Jag är Far Cry 6 alltså. När vi sitter och spelar så här första avsnittet. Jag ska tänka tillbaka på det här momentet nu. Och bara så här, hur avundsjuk jag är på oss i framtiden när vi sitter och lirar Far Cry 6. Det kommer vara så nice. Åh, jag är så taggad alltså, sluta.
De säger att det är 2021 som är release date för Far Cry 6. Vi får se. Det skulle ha släppts nu i våras. Så att det är ändå positivt. De har ändå försenat det till en gång. Så att förhoppningsvis så släpps det 2021. Om det blir försenat, kom ihåg, hellre försenat än att de släpper för tidigt. Men man är taggad. Mina vänner, de här tre spelen vi har kollat in idag, alla ser grymma ut. Jag tror, det känns som tre spel som bara kommer leverera. Det vore fett kul om vi kommer tillbaka när vi gör igen framtiden. Typ ett av spelen har varit det sämsta någonsin och vi bara, wow, det levererar inte. Jag vill inte jinxa det, men det känns som om alla tre kommer leverera. Mina vänner, vi syns och hörs i framtiden när vi sitter och lirar dem. Och sen så också syns vi imorgon klockan 06.00 med video som alltid. Alltså. Men framförallt i framtiden när spelen är ute. Tills dess, ha det bra, vi syns och hörs.